Det är strålande tider, härliga tider. De klagar på tiderna, men jag tycker tiderna är bra. Jag tycker det är strålande tider, härliga tider. De säger att det är dyrt att leva. Jag tycker det går mycket bra att leva. Mig kostar livet inte ett öre. Jag lever gratis. Betalar aldrig ut ett öre i onödan. Det är strålande tider, härliga tider. Hustru min och jag vill leva när oss på prover. Hela dagen så ringer vi på tamburdörren. Och när vi öppnar så står folk utanför som vill lämna prover. Finfina saker i burkar. Strålande härliga anrättningar. Igår så fick vi till i gaffelbitar. Och 2,5 meter prinskorv. Och en burk skurpulver. I förrgår så ringde det på dörren. När jag gick och öppnade så stod en gubbe utanför med stort härligt revbensfjäll. Ta hit fjällen, sa jag. Så ska vi prova, sa jag. Så stängde jag dörren. Imorgon så ska vi ha middag för Svenssons. Vi har satt ut en lapp på dörren. Om att prover mottagits mellan 11 och 2. Strålande tider, härliga tider. Ibland vill jag ha lite omväxling i dieten. Då går jag gratis och hör på ett föredrag om mat av Tora Holm i Husmodens varuhus. När hon har pratat i 2 timmar är jag alldeles mätt. Strålande tider, härliga tider. Jag upprepar vad jag sa förut. Det är inte alls dyrt att leva, bara man lever på rätta sättet. Blir jag sådär riktigt, riktigt jättehungrig, då går jag gratis igenom en matlagningskurs för ungkarlar. Så får man prova av gratis efteråt. Det kostar ingenting. Det är strålande tider, härliga tider. Äta bör man, annars så dör man. Jag vill ha snyggt och trevligt omkring mig också. En gång i veckan så kommer upp agenter och visar golvbonare och dammsugare. Var vänlig och visa dem, säger jag. Visa dem i hallen och matsalen, salongen och sängkammaren. När de håller på i 3 timmar och det blir riktigt snyggt och trevligt, då kör jag ut dem och säger: jag vill inte ha några dammsugare eller golvbonare, säger jag. Det är strålande tider, härliga tider. Dammsugare bör man, annars dör man. Mina söndagar, de är härliga. Då följer jag med tomtbussen ut och tittar på nya tomter. En elegant och strålande buss hämtar mig vid porten. Och så åker vi ut och tittar på tomter. När vi kommer fram till Tullinge eller Tyresö, så blir vi bjudna på varmt kaffe med bullar, härliga bullar, strålande bullar, ja. Och sen så tittar vi lite på tomterna och så åker vi hem igen med tompussen. Huvudsaken är att man aldrig köper den här tomten. Nästa söndag så följer man ner till någon annan trakt och så får man nytt kaffe med nya strålande härliga bullar, härliga bullar. Och så åker man hem igen. Mina söndagar är strålande. Det är strålande tider, härliga tider. Tomta bör man, annars så gör man. Jag har även en liten radio, det vill säga jag har den på påseende. Jag ringer till en radioaffär och säger: mitt namn är Karlsson, Styrmansgatan 52. Var som följer faderullan och skicka hem en radio på prov åt mig. Men det ska vara en stor och fin radio som man kan ta in Gnesta med, sig. Sen har jag radion en vecka och så ringer jag till firman och säger: jo, mitt namn är Karlsson, Styrmansgatan 52. Hur länge ska den där odugliga radion stå här och skräpa? Var vänlig och hämta den ögonblickligen, annars så tar hyra för sig. Sen så ringer jag till en annan affär och får hem en ännu finare radio till påseende. Efter en vecka så hämtar de den också. Och så där håller jag på år och om. En dag så kom det upp en buse som ville att jag skulle betala radiolicens. Det gör jag inte, sa jag. Jag har ju inte bestämt mig om jag ska ha någon radio eller inte. Men jag kan ju få licensen till påseende, sa jag. Det är strålande tider, härliga tider. Lyssna bör man, annars så dör man. Nu förstår var och en hur billigt det är att leva. Jag har inte gett ut ett öre på 7 år, men jag har inkomster. En gång i veckan så hämtar jag 35 kronor i understöd. Det blir 180 kronor i månaden, 2160 om året. De sätter jag in på banken. Med ränta på ränta har jag under 7 år sparat in 24 000 kronor. Jag har mer än räkning. För vintern så var jag med och tippa luftsnö på Lagosgärde. Jag får fram och tillbaka med en tom vagn och bara tippa och tippa hela dagen för 3 kronor i timmen. Som sagt, det är strålande tider, härliga tider. Tippa bör man, annars så dör man. Men nu måste jag kila i alla fall. Jag deltar nämligen i verkställande utskottet i årets fiskvecka. Och vi ska prova gädda här 10 kväll och torsk klockan 11. Alldeles gratis. Tänk så många veckor vi har förresten. Först var det renvecka. Då skulle man bara äta ren. Och sen var det ostvecka, då skulle man bara äta ost. Och sen blev det fiskvecka, då skulle man bara äta fisk. Det är fruntimmesvecka snart. Gifta sig bör man, annars dör man.